Hej och varmt välkommen till Svenska Spel, ett annorlunda spelbolag. Jag heter Jonas Blomér och ni har säkert sett mig i Keno-dragningarna i TV3. Där är jag programledare. När jag inte gör det så är jag sektionschef här på Visby-kontoret. Svenska Spel har en mängd olika produkter som finns både i spelbutik, på nätet och i mobilen. Och de levererar vi med spelansvar i världsklass. Dessutom så har vi 4 stycken internationella kasinon. Hela Svenska Spels vinst går tillbaka till samhället, till exempel till vård, skola och omsorg. Vilket annat spelbolag gör det? Nu går vi över till Stockholm, där ska vi träffa Petra. Jag arbetar på marknadsavdelningen med ett av Sveriges starkaste varumärken. Det häftiga med mitt jobb är att vi gör allt från ax till limpa. Allt från produktutveckling och strategisk riktning till reklamfilmsproduktion och kampanjarbete. När man jobbar väldigt kundnära, som vi gör, så blir det extra viktigt att hålla koll på trender och utveckling i vår omvärld. Svenska Spel verkar på en marknad i snabb förändring. Jag jobbar som trend- och framtidsanalytiker. Det innebär att jag har koll på olika trender och den tekniska utvecklingen. Allt för att vi ska kunna vara där våra kunder är. Ett exempel är våra satsningar på spel i mobilen. Det kräver en IT-avdelning utöver det vanliga. Eller hur, Mats? Det stämmer. Inom Svenska Spel har vi ett stort antal spännande roller inom IT och utmaningar som allt oftare handlar om spelets sociala dimension att kunna spela tillsammans. Allt för att skapa en roligare spelupplevelse för våra kunder. Med ambitionen att vara bäst så utvecklar vi själva vår spelplattform i en ny modern utvecklingsmiljö. Att få arbeta med några av Sveriges mest omtyckta varumärken och samtidigt marknadsföra dem på ett ansvarsfullt sätt så att spel fortsatt är till glädje för alla. Det gör att jag verkligen gillar att gå till jobbet på morgonen. Just det, starka varumärken, ansvar som går före vinst och ett överskott som går tillbaka till samhället. Det ger mig en skön känsla. Och det är det som är Svenska Spel, ett annorlunda spelbolag. Vi ses!